Glosförhör. Jag tror att det är viktigt med att skriva engelska redan i fyran. Därför att det gör det tydligt för studenten var det ena ordet slutar och nästa ord börjar. Och det är lättare att prata om de olika böjningarna och varianterna. Vi behöver kunna prata om de enskilda orden. Dock, när man får 16 stycken ord eller fraser i läxa så kan det kännas inte bara som en mäktig uppgift utan rent av som en övermäktig. Därför har jag följande system. Givetvis så är det bäst om man kan alla 16, det säger sig självt. Men jag gör så här att jag förhör 5 av de här fraserna. 4 av dem tar jag från papprets övre halva. Det innebär att den som tycker att 16 fraser är på tok för mycket kan satsa på den översta halvan till att börja med. Och långsiktigt kommer då ligga på en 80% rätt, vilket är bra. Sen den som känner att nej, men jag pallar mer, jag kan det här var inte så himla lurigt. Då tränar man förstås på allihopa och har chans på 100% rätt. När det gäller stavning så är väl den åsikten att det är klart det är alltid bättre att man stavar som det ska stavas. Men i brist på annat så får man väl stava som man säger det. För att visa att man kan prata engelska och förstår pratade engelska. Men vi ska nog ändå sträva efter den korrekta stavningen. Hur som helst, jag väljer alltså, som eleverna inte vet, 4 av de översta och 1 av de understa fraserna. Och så blir det förhör. Jag läser på svenska och de får skriva på engelska. Sen brukar jag lägga till något som jag har kallat för stjärnmening eller scrambled sentence. När man nu tittar på de här meningarna som man har haft i läxan så är det ju så att man kan ju använda de här orden som byggstenar och bygga nya meningar. Till exempel skulle man kunna säga: nej, det är inte bra. Vi har ju alla orden i läxan och de går ju att kombinera nytt. Så som en sjätte mening brukar jag alltid slänga in en sån här stjärnmening eller scrambled sentence. Till exempel, det är inte bra. Eller, varför inte, det är hungriga vänner. Det här är lite gärna utom tävlan. Men jag tycker att det är en bra idé därför att så att man inte lär sig fullkomliga fraser som en papegoja utan att göra distinktion mellan de olika orden. Och så går det till i början ena vecka ut och vecka in i grova slängar och så försöker vi vara mera lustfyllda inemellan.